Vi frågar ju dig, vill du köra? Så då hade din kanon varit bra. Men ändå är det inte bara så där. Det där är mer intressant. Man måste ju börja någonstans. Man måste ha riktning. Vi kan inte bara... Jag tror att det är brexit. Vad ser jag fel?